Jordbruk och avloppsvatten är de två största källorna till eutrofiering i Östersjön. Fosfor och kväve är näringsämnen som fungerar som gödsel för alger i havet, som för sin del grumlar vattnet och reducerar havets syrehalt. Eutrofieringen är vid sidan av en stor oljeolycka de största riskerna för Östersjöns miljö. Det finns en politisk enighet bland länderna runt Östersjön att näringsämnesutsläppen till Östersjön ska minska till en nivå som inte skadar havets naturliga tillstånd. Målen är antagna inom ramen för Helcom-samarbete, men trots politisk enighet mellan Östersjöländerna om målen hade visat sig vara svårt att effektivt få till stånd en förbättring. Östersjöns ekologiska tillstånd är fortfarande kritiskt, även om Östersjöländerna har samarbetat i över 40 år för att förbättra läget. Klimatförändringen innebär också att nya miljörisker för Östersjön uppstår. Det behövs därför ytterligare åtgärder för att förbättra Östersjöns ekologiska tillstånd. Miljö- och naturresursutskottet har kunnat konstatera att det finns möjligheter att reducera utsläpp av näringsämnen på ett kostnadseffektivt sätt genom att förbättra effekten av reningen vid avloppsvattensreningsverken runt Östersjön. De facto har man kunnat visa att det är kostnadseffektivare att förbättra reningseffekten av avloppsvatten än att höja målen för reducering av utsläpp inom jordbruket. Det här kan verkställas genom att ställa krav på användning av den bästa tillgängliga tekniken, BAT, vid avloppsvattensreningsverken. Bättre rening av avloppsvatten för samhällen är en vettig och kostnadseffektiv lösning. Miljö- och naturresursutskottet anser att regeringarna i de nordiska länderna, Danmark, Sverige och Finland bör ställa strängare krav på gränserna för fosfor- och kväveutsläpp vid reningen av avloppsvatten inom Östersjöns tillrinningsområde. Gränsvärdena ska basera sig på den reningsgrad som kan uppstå när man använder den bästa tillgängliga tekniken. Därutöver vill utskottet att respektive lands regeringar arbetar för att andra länder runt Östersjön inför samma krav. Det här kan allra bäst ske genom att de nordiska länderna inom Helcom-samarbete framhåller detta och genom att nordliga dimensionens miljöpartnerskap får ett stöd via EU. Dessutom är det samarbete som förs inom ramen för NEFCO också viktigt med tanke på genomförande av den här principen. Tack.